Okay, nästa. Vi har ju radar. Så har vi 100 upphöjt till 0,5. Och då har vi 100 upphöjt till en halv, som ni ser där. Och vi har haft den här, som jag har berättat i min lilla genomgång där. Har vi a upphöjt till 1 genom n är lika med a upp. Ruten ur. En ruten ur av a. Så den här halv där, det är samma sak som den här är också andra ruten ur, men man berättar inte den. Man skriver inte tvåan där när det är två. Okay, man börjar skriva när det är tre, fyra uppåt. Men när det är två så skriver man inte två. Så den här 100 upphöjt till en halv, det är samma som ruten ur av 10. Så att du vet att om du har 100 så har också 10 upphöjt till 2. Så de där två tar varandra så har du 10. Jag förklarar varför. Därför att 10 upphöjt till en halv, eller 100 menade jag. Är samma sak som 10 upphöjt till 2, alltså 100 är 10 upphöjt till 2, upphöjt till en halv. Okej? Innan så sa jag också att a upphöjt till x upphöjt till y är samma sak som a upphöjt till x multiplicerat med y. Så vi gör den. Så har vi 10 upphöjt till 2 multiplicerat med en halv. Så 2 multiplicerat med en halv blir 1. Så har vi bara 10 upphöjt till 1 eller 10. Okej? B. 4 upphöjt till 0, det är ju 1. Så ni behöver inte ens tänka, det ska vara automatiskt. C. 5 upphöjt till negativ 2. Och har vi a upphöjt till negativ x, så är lika med 1 genom a upphöjt till x. 1 genom a upphöjt till x. Så har vi 1 genom a är 5 upphöjt till 2. Det är positivt istället. Eller det är ju 1 genom 25 eller 0,04. D. Har vi negativ 4, parentes där, jätteviktigt att ni sätter in i parentes om ni har negativa. Det är fortfarande upphöjt till 0, ni behöver inte tänka, det är lika med 1.